God morgon. Och vad gör du här? Har det hänt någonting? Ja. Jag har låst ut mig i natt. Är det där du bor, menar du? Ja. Nej, jag bor inte här. Jag hyr bara. Jag är på sommaren. Och var kommer du från då? Jag är från USA, New York. Min mamma är härifrån. Det är därför jag är här. Vet du vem eller vilka det är som har bott där innan? Nej, det har jag ingen aning om. Det har inte varit folk där sedan 40-talet. Så länge sedan? Vem var det, familjen? Nej, det var ingen lantbrukarfolk som bodde där. Men vem? Jag vet att det var ett par som bodde där och födde ett, har det berättat, och födde ett himla liv. Vad var det med dem? Vad då liv? Nej, de söp och slog, så det hände att han låste in kärringen nere i källaren också. Va? Så det där är inget ställe du ska bo på. Det kan du inte bo i alla fall. Ja, hej på dig. Thank you.